Tredje jurymedlemmen är Andreas. Vad har du för råd till de som ska sjunga? Vad är han då? Han är vaff. Peter, man kan ju säga så här ungefär. What good is life without a song? What brings you up when love is gone? But a melody, that sweet melody, came back to me suddenly. Just like